3110 eller 4109. För vilken värde på x har uttrycket värde 29? Så ska vi titta på a nu då. 3x är därmed 9, är 8. Och hela den här skvara 29. Så den här som jag ringer in med grön. Det måste vara 21. Och 21 är hela tiden 3 gånger 7. Eller 21 gånger 1 naturligtvis. Men jag vill ha 3. Så det betyder min x där är 7. Så om jag skriver tillbaka här nu då. Då är det x är lika med 7. Ska vi titta på b. Så har vi x dividerar med 5. Och det är lite kanske svårare där att se. Därför att när jag dividerar ett tal med 5. Då skulle jag få 29. Då kan man multiplicera 29 med 5. Det kan man. Därför att produkten av ett tal är kvoten av de två talen också. Nej, vad ska jag säga? Produkten av kvoten och nämnaren blir täljaren då. Om man säger så. Så 5, 45, 145. Så x skulle vara 145. Det här exemplet som ni har sett nu. Vi går tillbaka i samma. Den här exemplet som samma. Färg. Som ni har sett nu, den här är ett exempel på en ekvation. Alltså, det här uttrycket skulle samma är lika med 29. Och löser man det med ekvation så subtraherar man 8. Båda led. Så är det med ekvation. Allting som du gör med vänster led, du måste göra också med höger led. Så har vi 3x är lika med 29. Nej, 21. Dividerar vi båda led med 3. För att bli av med 3 där så har vi bara x nu som är 7. Och det är samma sak som vi gör det här. X dividerar med 5 är lika med 29. Om vi multiplicerar båda led med 5. Med 5 så har vi bli av med 5 där. Så har vi x är lika med. Om ni vill se så är 5x dividerat med 5 egentligen. Är lika med 145. Det här blir 1. Så x är lika med 145. Ja.